Men det här är en känslig fråga. När det gäller kvinnligt ledarskap. Det står klart och tydligt att en kvinna kan profetera i församlingen. Det står klart och tydligt att en kvinna kan bedja i församlingen. Det står klart och tydligt att en kvinna kan vittna för, som den samariska kvinnan, hon sprang iväg, hon gick iväg och vittnade för alla, så vidare. Hon kan vara ett vittne. Det står klart och tydligt att en kvinna kan lovsjunga i församlingen. Så att det har varit en väldigt mycket missförstånd genom historien, om man säger att kvinnorna ska tiga, de ska vara tysta, de ska sitta där och de får inte göra sy. Och de ska vara... Det är helt fel, men lyssna väldigt noga. Det finns en uppgift som en kvinna inte får ha i Guds rike. Och det kan vi läsa. Hon kan inte vara föreståndare. Hon får inte vara en präst. En äldste. Det står. Det är en uppgift, va? Men där har man då, och hon får hellre då att, den betyder att hon är präst eller äldste, eller pastor. Då betyder det att hon hamnar i en ställning av auktoritet och börjar få auktoritet över män. Och Paulus han säger att den positionen får... Det är bara ett enda träd fanns det i lustgården som man inte fick äta av. Men då skulle kvinnan ändå äta av det trädet. Typisk kvinna. Ja, nej, men alltså det är män också. Men det var männen som fick skulden. Va? Men poäng, vad jag menar är att vi män, vi kan inte föda barn. Om vi vill operera om oss och bli kvinnor för att vi ska bli födda barn, så syndar vi, så gör vi fel. Därför att Gud skapar inte oss män för att föda barn. Och Gud skapade heller inte kvinnan för att vara ledare och huvudet. För det står klart och tydligt att mannen är huvudet och att det är så det ska vara. Men det betyder inte att mannen ska behandla kvinnan fel. Det betyder inte att mannen ska vara kärlekslös och dum mot sin hustru. Tvärtom så finns det kvinnor som är, som min hustru till exempel, jag prisar Herren för denna underbara Guds kvinna som jag har levt tillsammans med snart i 30 år. Utan henne skulle jag inte vara någonting. Jag skulle inte vara någonting utan henne. Jag skulle inte vara någonting. Jag lovar, jag skulle inte vara någonting. Hon är mitt, alltså jag prisar Herren för att han gav mig den gåvan. Och hon är så vis och hon har fått säga saker till mig. Och hon säger så här: nej, jag tror inte det, för Herren säger så här. Ja, då har hon varit så ödmjuk så hon sagt, okej, men gör det då. Och då har jag kommit på skam. Och så har jag gjort det och så har jag gjort fel. Ja, jag skulle ha lyssnat på min hustru. Så. Många, många gånger har jag varit så. Men det betyder inte att en kvinna, att vi kan gå bort ifrån det ordet där det står klart och tydligt att en kvinna inte får vara en äldste. Hon får inte vara präst, presbytero, presbyter, eller episkopos, alltså en äldste. Hon får inte vara det. Varför då? Jo, därför att en kvinna är skapad på ett annat sätt än en man. Mannen är skapad för, av Gud, nu talar jag bara om Bibeln. Ute i världen, då säger jag, det finns kvinnor som är mer intelligenta, lyssna väldigt noga. Det finns kvinnor som är mer intelligenta än män. Det finns kvinnor som är mer frimodiga och mer kunniga i Guds ord än män. Det finns kvinnor som är bättre predikanter än män. Halleluja för det. Men det är Guds vilja och vi måste böja oss för Guds vilja. Och här får vi inte då, jag är inte en man, jag har inget problem, jag vill inte trycka ner några kvinnor, men det är Gud som har sagt det. Och den kvinnan som säger så här, det här är väldigt vanligt, den kvinnan som säger, du ska inte ta ifrån mig min kallelse som jag har fått ifrån den helige ande. Gud har kallat mig till att vara pastor och ledare och profet och apostel. Men då säger, vänta, stopp här. Vilken ande var det som viskade i ditt öra? Att du skulle vara, för Guds ord, den helige ande som har skrivit Guds ord, säger ju att en kvinna inte får vara det. Vad är det för? Den helige ande talar ju inte mot Guds ord. Så där har du fel. Men det betyder inte att en kvinna inte kan evangelisera, vittna, profetera, driva, liksom tjäna Herren. Självklart kan hon det. Men det finns en position, och det här säger också Levi Petrus. Men vad har hänt i senaste gången? Och då ska jag berätta lite grann för att vittna på den här saken. Det är väldigt viktigt. När den första kvinnliga äldste som pingströrelsen avskilde. Det gick 15 år. Hon hade varit äldste och pastor i 15 år.
Sen började hon undervisa, och jag minns när jag läste den här, fanns en tidning som hette Petrus för länge sedan, Petrus-tidningen. Då började hon, då kom det en fråga till henne, då ställde en kvinna frågan, jag har så svårt att be till Gud som fader, för jag hade en dålig pappa i mitt liv. Och då säger hon, den här kvinnan som är då pastor, den första kvinnliga pastorn, hon säger, nej men du kan kalla Gud för moder, för Gud är moder också. Mm. Och då blev jag väldigt upprörd, va. För då gjorde jag predikningen, så började jag undervisa om att det där är falskt, så kan man inte säga, va. Men det är så här det har blivit, för att kvinnan tar emot, hon omhuldar, kvinnans väsen är att vara kärleksfull och god. Och det dröjer inte länge när en kvinna får vara ledare, förrän antingen så kommer hon bli en Isabel. Isabel, kommer ni ihåg Ahab och Isabel, Isabel kvinnan som började styra över mannen. Ahab var en mesman, han kunde inte vara, han låg och tjura och grät, och Isabel tog tag i det. Hon blir alltså kontrollerande. Eller så blir hon då att hon öppnar upp för villfarelse, som Paulus säger, att kom ihåg att ormen eller Satan, han kom inte till mannen det första han gjorde när han frestade, när han ville få dem att falla. Han kom till kvinnan därför att kvinnan inte är skapad, hon är ett svagare kärlet, säger Guds ord. Det betyder inte att en kvinna är svag rent styrkemässig, men hon är svag för andevärldens frestelse. Det var därför som ormen, och om du tittar hur många det är som är häxor, om du tittar hur många det är som håller på med spådom, det är nästan bara, bara kvinnor. Därför att de är känsligare för andevärlden, både på ont och gott. Min hustru har en enorm känslighet för en helig ande. Hon hör Herren tala, hon profeterar väldigt, väldigt konkret och starkt ibland. Och därför att hon ber, hon läser Guds ord, hon är helig. Men min hustru skulle aldrig tolerera att gå fram till en kvinnlig pastor. Hon säger, gå omvänd och gör bättring, säger hon. Halleluja. Nej, alltså. Jag tänkte det bara, pastor Petrus, att när jag har lyssnat på hon, precis nyligen har jag börjat lyssna, Eva-Lotta Kjellberg, det är EFS Örkeljunga. Ja. Och så när jag lyssnar på henne, så var domens dag när hon tog upp det och läste det. Jag blev lite imponerad faktiskt. Så likadant Annika Wahlström i Vetlanda friförsamling, hon är också väldigt, väldigt duktig faktiskt. Men låt mig få säga Filip då, bara en poäng här nu. Det finns många kvinnor som är bättre lärare än män. Mm. Men det är fortfarande inte Guds vilja. Och nu kommer den här saken. Det finns ett undantag nu. Det finns ett undantag. I Kina, där har de fängslat, i den underjordiska församlingen, så har de fängslat alla män. Så det finns bara kvinnor som är i församlingen. Det är klart att en kvinna får träda upp då. Det står dessutom att en kvinna också kan vara lärare för de yngre kvinnorna. Så att en kvinna får undervisa de yngre kvinnorna, det går. Men hon får inte få ämbetet och positionen av att vara äldste och präst i församlingen. Det är klart och tydligt i Guds ord. Men då är det så att, är man i Kina då, så att då är det många kvinnor som pratar, ja men det, halleluja på det, prisat vare Herrens namn. På samma sätt som på Deborahs tid i Gamla testamentet. Det var ju, en kvinna fick ju inte vara domare, men hon var domare i Israel. Varför var hon domare då för? Jo, därför att det fanns inga män. Och det här anledningen till att, lyssna, alla de församlingar, lyssna väldigt noga på vad jag säger till dig, det här är kontroversiellt. I alla församlingar där det finns kvinnliga äldste, där finns det inga män. Riktiga gudsmän. Okay. De männen, de har sin svans mellan benen, och alltså det är så bara. Därför att i alla församlingar som följer Guds ord, och som är, där det finns män, där kommer kvinnorna absolut att säga, de kommer att säga, nej men okej, nej men det är lugnt. Men det är bara där det finns svaga män, mesiga män och larviga män som inte vill ta ledarskapet, den kallelse som Gud har gett dem för att vara huvudet. Och Deborah, hon var en gudskvinna. Hon var en helig kvinna. Och hon sa så här, när kungarna och männen kom till henne och hon profeterade, hon sa, så säger Herren, gå ut och kriga, ni ska vinna kriget. Du kung, gå ut, du ska leda. Då säger kungen, nej, jag kan inte. Deborah, mamma Deborah, gå, du får rida istället för mig, du får ta ledarskapet. Nej, så Deborah, inte ska jag ta ledarskapet. Nej. Så männen ville inte, därför att de var mesiga. Och det står om att Deborah regerade och var domare i Israel i en ond tid. Så vi har Sverige idag,
Och alla de församlingar som har kvinnligt ledarskap, de kvinnorna är i mycket, mycket, mycket farlig situation. Därför att när Jesus Kristus kommer tillbaka, då kommer han säga, gå bort ifrån mig. Jag känner det inte. Mm. Det är sanningen. Måste jag ju läsa Bibeln här. Men jag fördömer, jag känner många kvinnliga. De som förde mig till tro, de som tog hand om mig när jag var nyfrälst. Det var 3 kvinnliga präster. Och de var så snälla och kärleksfulla. Och jag älskade dem. Men när jag förkunnar det här nu så har de börjat hata mig. Jag träffade en av de här prästerna, vet du. Jag kom fram till, när jag hade talat om det, jag sa, det här är vad Guds ord säger, jag älskar henne, va, den här kvinnan. Jag är så tacksam. Mm. Då såg jag henne på stan, så hade jag en tid då jag skulle säga liksom att jag bad till Herren att låt mig få försonas med alla. Jag vill välsigna henne, jag vill tvätta folks fötter, jag vill betjäna dem, jag vill leva i kärlek. Och så såg jag henne och tänkte jag, Fader, ge mig chansen att få tala med henne. Så såg jag henne, så kom hej, åh, nåd och frid, så, åh, vad fint och så här. Så sa jag till hennes syster, om jag har sårat dig, om jag har sårat dig någon gång, så be jag om förlåtelse, snälla. Och då blev hon alldeles allvarlig. Vet. Hon blev alldeles så här allvarlig. Och sen såg jag bara för hur det slog runt i hennes skön. Så sa jag, finns det någonting jag kan göra? Förlåt mig. Ja, sa hon. Du ska be om förlåtelse för att du inte tror på att jag är kallad av Gud. Och jag sa bara, men syster, låt oss inte ta upp det där nu. Låt oss bara leva i försoning och kärlek. Nej! Du ska erkänna. För om du inte erkänner mig, att jag, och så vidare. Hon var så fylld av hatet. Bara för att jag sa det som Jesus sa. Så jag vill hellre hålla mig till det vad Jesus sa. Och vad säger Jesus då? Låt oss läsa, va, lite snabbt. Filip, eftersom du tog upp frågan och då får du också ta... Ja, precis. Jag vill inte, ska säga, det känns lite, oj, jag talar mot alla nu. Okej. Okay. Ja, vi kan inte fortsätta på det för ett helsike. Ja, nej, men alltså, kom igen, vi måste köra. Har vi sagt A så får vi säga B. Amen. Okay. Det här är roligt, jag glädjer mig över det här. Okej, okay. Ser du ordet som står här? Församlingsledaren och hans medhjälpare, diakonos, alltså diakoner. Och så har vi då presbyter, episkop, alltså. Och då har du alltså här kapitel 3 i första Timoteusbrevet. Det här kan ni läsa, ni kvinnor och män, så att ni inte börjar hata mig och skrika på mig och kasta massa grejer på mig och tycker att jag är dum och jagar ut mig som en heretiker. Då säger det, den som önskar bli församlingsledare eftersträvar ett viktigt arbete. Ser du det? Kan ni se det i Bibeln? Okej, nu ska vi läsa. Det här är den versen. Det är kapitel 3 och vers 1. Nu ska vi gå tillbaka till kapitel 2. Och så läser vi vers 15. Vi går tillbaka en vers. Det är en vers. Vers 14, 2 verser går vi tillbaka. Och så går vi tillbaka. Vers 13, det är 3 verser. Och så går vi till vers 12 och 11. Ser du? Det är precis i det här sammanhanget som det står. Och vad står det där? Det här handlar alltså om i församlingen. Nu, missförstå inte mig när jag läser det här ordet nu. För att en kvinna, kom ihåg vad jag sa, en kvinna får profetera i församlingen. En kvinna får vittna i församlingen. En kvinna får bedja i församlingen. En kvinna får sjunga lovsånger i församlingen. Det är inget problem. Men i det här sammanhanget handlar det om att ledarskap. Kvinnan ska ta emot undervisning i stillhet och alltid underordna sig. Och så står det i vers 12. Att själv undervisa tillåter jag henne inte. Och då säger de, men det här är ju Paulus. Paulus var dum. Nej, här talar Paulus i den heliga ande. Det är Gud, den heliga ande, som talar genom Paulus här. Att själv undervisa tillåter jag henne inte. Och inte heller att bestämma över mannen. Ordet bestämma här, det betyder egentligen att ha auktoritet. Att vara huvud. Kefala, på ett annat ställe i grekiskan i första Korintierbrevet kapitel 11. Där står det att mannen är kefala, alltså huvud. Och inte... Och det är det som det handlar om här. En kvinna får inte komma i en position av ledare. För då blir det som i paradisets lustgård med Adam och Eva. Det vill säga Eva kommer att lyssna på ormen. Och ormen kommer att förföra Eva. Och Eva kommer att förföra mannen. Okej, att själv bestämma över mannen. Utan hon ska hålla sig tyst och stilla. Vad menas det? Det låter lite förnedrande här. Men att hon ska vara stilla och vara lugn. Liksom. Okej, varför ska det vara så nu?
Och lyssna nu till alla ni som har hört undervisning från kvinnor som har undervisat och andra. Lyssna nu. Det finns en anledning varför den här ordningen är så. Ty Adam skapades först. Okej? Okay? Varför ska mannen vara huvudet? Varför ska en kvinna inte vara huvudet och vara ledare? Varför då? Jo, därför att Adam skapades först. Här, han är den förstfödde. Precis som man har barn. Den förstfödde sonen får alltid dubbel välsignelse. Jesus är den förstfödde. Han får alltid en dubbel välsignelse. Den förstfödde sonen i den kulturen fick alltid dubbel välsignelse och var ledaren bland barnen i familjen. Ty Adam skapades först. Okej? Okay? Det här sker innan syndafallet. Det vill säga, det var inte förbannelsen som drog ner den här relationen mellan man och kvinna, utan det var Guds ordning innan syndafallet. Och sedan skapades Eva, va? Det är första saken. Och, lyssna nu, vers 14. Det var inte Adam som lockades, utan kvinnan som lät sig, nyckeln är, lät sig lockas och förleddes till överträdelse. Okej, här. Så det finns två saker. Adam skapades först, han är den först födde så att säga, han är den som får ledarskapsrollen. Och kvinnan lät sig lockas. Det finns en svaghet hos kvinnan för ormens viskningar. Det är bara så, det är bara så. Det här kan vi se i svenska kyrkan, som jag inte anser speciellt kyrklig, så här, för att de döper småbarn och så vidare. Va? Men på 1958 så kom den första kvinnliga prästen. Och det gick 58-68, det gick ungefär 15 år, så började man acceptera alla möjliga sjuka saker. Och då var majoriteten av kvinnorna redan då, liksom 20 år senare så var jättemånga kvinnliga präster. Och då hade man börjat acceptera alla de här obibliska lärorna och så vidare. Så kvinnan låter sig lockas, och ormen vet om det här, och det vet Paulus också om, och det vet den helige ande som talar genom Paulus nu. Det är Gud, det är Jesus som talar genom Paulus. Han säger Adam skapades först, han är alltså den förstfödde, han är ledaren. Och sen så har kvinnan en svaghet. Adam, mannen, har en svaghet också, och vi ska läsa det lite senare, men kvinnan lät sig lockas och förleddes till överträdelse. Okej, vad betyder det här då? Och då står det så här, en del brukar säga, vers 15 säger, men hon ska bli räddad eller frälst genom sitt moderskap. Och då tycker man, vad då moderskap? Jo, det är så här att matematiken och logiken och vetenskapen säger att om inte en kvinna föder tre barn, måste ungefär 2,4 barn per kvinna, så kan inte nationen eller folket gå vidare, utan det kommer att då bli mindre och mindre. Så det här, Guds ord vet också om det här. Det är väldigt, väldigt, därför var det väldigt viktigt med barnafödande. Men de som inte kan föda barn, det gäller ju inte dem. För det är Gud som ger barnen och så vidare. Men man får inte säga nej till detta. Okej. Vad som händer då är att två saker. Mannen är huvudet, den förstfödde. Han är med andra ord den som är ledare. Och kvinnan har den här svagheten på just det här området. Männen har en annan svaghet. Männen har flera svagheter. Och vad är det då? Jo, då ska vi gå till, bara lite snabbt. Ja, du får skylla dig själv, alltså. Du tog upp det. Ja, när Gud... Vågar du gå ut i Södertälje? Ja. Nu kommer bli senad. Nej. Du vet, man det här är Guds ord, vet du. Det är sanningen. Jo, okay. Men det kan svida. Ja, det står så här. Nej, men jag glädjer mig över det här. Jag har dött ifrån det här redan. Liksom. Så jag glädjer mig när jag får stå i centrum. Du kommer ihåg Stefanus och du gick på honom. Ja, men... Vilken lön får han inte i himlen, Stefanos? Jo. Men okej, när Gud avkunnar domen här. Och när han då säger någonting, så säger han någonting att det ska ske. Då sa det Herren, vers 14. Då sa det Herren Gud till ormen. Eftersom du har gjort detta må du vara förbannad bland alla djur, boskapsdjur och vilda djur. På din buk ska du gå och stoft ska du äta alla dina livsdagar. Ormen, satans stoft, människan är skapad av stoft, va? Och jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din säd och hennes säd, och den ska trampas sönder ditt huvud. Här kommer första profetian på Messias. Och till kvinnan sa det han, och lyssna väldigt noga. Jag ska låta dig utstå stor vedermöda när du blir havande. Okej? Okay? Med smärta ska du föda dina barn. Men nu kommer det här, nu står det någonting här. Men till din man ska din åtrå vara. Och så står det bara någonting efter. Och han ska råda över dig.
Vänta, vad menas med till din man ska din åtrå vara? Okej, kvinnorna tycker väl om män, men det gör ju inte alla kvinnor. Men ordet åtrå här är ett ord på hebreiskan som betyder egentligen är det här, den här vers, den här, de här orden här står egentligen inte att man tänker åtrå, sexuell åtrå och så vidare som kvinnor har. Nej, det står inte om det. Det här betyder egentligen men till din, du ska vilja härska över din man. Åtrå och härska är samma sak. Alltså, härska det är ordet på hebreiska, men åtrå är det är felaktigt översatt. Så här står det alltså i hebreiskan är att syndafallet förde med sig att det blir ett bråk mellan man och kvinna. Det vill säga kvinnan ska vilja härska över mannen, men så säger Gud, men han ska råda över dig. Och det är det som hände i syndafallet. I att kvinnan då, innan så fanns det en harmoni, det var en ordning. Men på grund av syndafallet så kom det då en konflikt. En konflikt introduceras mellan man och kvinna. Och där ser vi då att kvinnan hela tiden ska vilja bemästra, härska, råda över mannen. Men mannen behöver inte kämpa för något egentligen, för han ska råda över kvinnan. Så är det. Det här med smärta. Mm. Jag tänkte på det att det är många pastorer och präster som inte vågar alltså, prata sanning. Det står ju i Bibeln då, inte just smärta, ja, det är smärta också, lidandet. Att vi är friköpta från det meningslösa liv ni ärvt från era fäder. Mm. Det står ju i Petrus första brev. Ja. Och sen så står det ju i Johannes brevet också, kapitel 16. I världen får ni lida. Ja. Men var inte oroliga, jag har besegrat världen. Amen. Och det är ju så här att folk mår rätt dåligt idag, man hör alla, ja, livet är meningslöst och det, ja men det står ju i Bibeln och ni ska få det bra, ni blir 70-80 år, sen ska ni få det bra. Ja. Det är det de inte förstår ju. Alltså att de förstår inte lidandet här i världen. Ja, himmelen. De är av denna värld, de lever inte i denna värld utan de är av denna värld ju, de flesta människorna ju. Ja, så är det. De kommer ju få lida, vi får alla lida här på jorden, men det kommer, sen vet vi vad som väntar oss, vilken härlighet som väntar oss efter det. 70-80 år, det är ju ingenting jämfört med evigheten, eller hur? Exakt. Men, det skulle pastor Petrus tagit upp mer också, sagt, det är lidandet, det måste vi utstå. Exakt. Det är så bara. Det finns ett ord i Johannes 7 och vers 7, där det står någonting. Du vet, när man gör det som jag gör nu, och du visste vilket hat som uppstår, va? Men vad Jesus han säger i Johannes 7, vers 7. Er kan världen inte hata, men mig hatar den därför att jag vittnar om att dess gärningar är onda. Mm. Det vill säga, han förkunnar sanningen, Jesus. Och när man förkunnar sanningen, då helt plötsligt, sanningen är som ljus. Och människorna är i mörkret. Och när ljuset kommer, då ser man verkligen hur ruttet är. Och jag minns när jag hade... Du vet, vi talar ju hela tiden om att vi är så, vi ska älska. Du vet, Guds kärlek säger så här till Judas, min vän. Jesus kärlek till Judas, han säger, min vän, förråder du människoson och människos. Det vill säga, kärleken bevisas på ett speciellt sätt när man kan älska den som hatar den. Eller när man kan älska den som inte tycker som jag. Och jag minns, jag hade det här, du vet. Det var ju för många år sedan som jag... Det fanns inte en enda pastor i pingströrelsen som vågade träda upp med den här som jag har talat till dig nu om, det här med manligt och kvinnligt. Mm. Så var det en pastor som ringde och sa till mig, skulle du kunna göra den här intervjun? För jag menar, det finns ingen som vågar. Jag sa, jag vågar, jag ställer mig upp. Det var ingen annan. Alltså alla de här gudsmännen, finns ingen som vågar. Så jag ställde mig upp och så gjorde jag. Jag var ju helt nyfräsch. Jag visste ju inte hur det fungerade då. Så jag blev intervjuad i tidningen Dagen. Och så när den här artikeln kom ut, det var ju precis då det var när det var predikantveckan. Då alla äldstebröderna samlades i Stora Philadelphia. Och jag minns, vet.
När jag stod i kön, vet du, skulle ta lite kaffe där, vet du. Och du vet, folk var så arga på mig. De tittade med mig med de mörkaste blickarna. Så här. Jag låg och väl sidor. Och några kobos stötte till och knuffade till mig liksom så här. De var så arga för att jag hade talat till det som Jesus sa. Jag välsignade dem bara. Jag älskar dem, mina bröder i pingströrelsen, pastor och äldstebröderna. Men du vet att de var av världen, de förstod inte Guds ord och så vidare. Men då ska man älska dem och välsigna dem. Och det gick så långt så att folk trodde alltså att jag var en djävulsdyrkare ungefär, bara för att jag sa det här. Men det här sa ju Levi Petrus, ja. Levi Petrus, han har skrivit, har en bok hemma här med Levi Petrus. Han sa så här precis som jag sa. Ja, det var det. Och den store ledaren Levi Petrus. Idag så skulle du ha släckt ut Levi Petrus med huvudföret. Alltså.